Nej! Nej! Helt sjukt. Jag skulle vilja att du håller fram ditt vänstra pekfinger. Och så fokuserar du på det, på själva spetsen. Och jag vill att du föreställer dig att du bara fantiserar att det finns en liten knapp på pekfingret. En liten knapp som vi kan kalla för sömnknapp. Som gör en avslappnad. Fokusera och så för den här mot din panna försiktigt, försiktigt. Och så bara slappna av i hela kroppen. Slut ögonen och bara blunda. Och bara slappna av och känn hur skönt det är att vara här, nästan som en dagdröm. Nu kommer Erik och vara dina ögon. Skulle du säga att det här är mycket pengar? Ja. Ja, eller hur? Ja. Sen är ju det är lite subjektivt. Det beror på vad man jämför med. Ja, men precis. Mm. Och vad man skulle använda dem till. Mm. Men ganska mycket pengar. Ja. Eller hur? Ja. Alldeles strax, Lin, så ska du få ett erbjudande av mig. Jag ska... Vi ska bara leka ett litet tankeexperiment. Vi föreställer oss att du har 500 kronor i din ficka. Okej? Okay. Och så ska du få möjlighet att byta dem mot det som jag har här i händerna. Så jag vill att du tittar upp, fokuserar på mina ögon. Om jag skulle erbjuda dig det här för 500 kronor, skulle du tacka ja eller nej? Du har 5 sekunder på dig att bestämma dig. Ja. Eller hur? Ja. Man vill inte missa en bra affär. Kan inte du hålla fram din ena hand, handflatan uppåt? Och så fortsätter du att fokusera på mina ögon. Och så har du kvar den här känslan av, du vet, när man gör en bra affär. När det verkligen känns bra. Okay. Hela kroppen. Och så är du tillbaka från dagdrömmen och du är här igen. Och 500 kronor sa vi, eller hur? Mm. Eller va? Ska vi säga att det är en deal? Men är du knäpp eller? Va? Varför skulle du byta det för? Hur kan 250 vara mer än 500? 500 är mer än 250. Du såg också det, eller? Nej, jag har bara sett det där. Jag har bara sett 250. Va? Det gör det ännu mer bisarrt. Det är helt bisarrt att se det här också. Jag står här bredvid och kollar det hela tiden. Han har aldrig hållit i en 500-ring. Nej. Han har aldrig sett det.